Nu blir det långpannebullar och jag börjar med att smälta smör. Under tiden som smöret smälter nu så passar jag på att mäta upp mjölet. Det ska vara 8,5 deciliter. Och den här degen ska vara lös, så det går infrist, får inte frestas att ta i för mycket mjöl, även om det känns kletigt. Den ska vara varm, levande och lös. Och sen är det då dags att se om smöret har smält. Och när man smälter smör så här, sätt inte på högsta effekten. För det får inte brynas eller börja koka eller någonting sånt här. Utan det ska sakta och fint smälta. För degvätskan ska vara 37 grader. Och har vi då blixthett matfett, då får vi vänta hur länge som helst, även om vi häller i kall mjölk, på att vi ska få rätt temperatur på degvätskan. Det här med 37 grader, det är fingervärme. Men det är faktiskt så att mina kollegor, konditorer, bagare, de vill ju mäta. Det är jätteviktigt. Så jag tror de ryser nu. Men jag litar på mitt lillfinger mycket väl. Fingervärme. Och det ska vi hålla. Då är det lagom. Och då är det perfekt nu. Så då tömmer jag upp det i min degbunke. Ska vi tillsätta jästen? Så smular jag ner den, för då löser den sig lite lättare så där. Och så ska jag tillsätta socker, och det ska vara 1 deciliter. Och så ser jag bara till att det här har löst sig lite. För det som återstår nu för degen, det är mjölet. Jag tar bara i hälften av mjölet den här gången, och det ska vispas i. Och anledningen till att jag gör det är som till en pannkaksmet, alltså att mjölet ska hinna svälla riktigt ordentligt i degvätskan. För att ha allt förberett så gör jag fyllningen nu, så att jag sen kan baka ut bullarna i ett streck och fylla dem med den. Till fyllningen börjar jag med smöret och socker och så härlig nystött kardemumma. Man får gärna vara lite slösaktig med kardemumman, en dryg tesked tycker jag. Men inte för mycket, för den kan lätt gå över till att bli lite besk också. Nu är kardemumman lite grovmalen, men det tycker jag den ska vara. För det är bara så att den är tuggvänlig, så att säga. För det är då den ger mesta smaken. Det här att kunna baka ut alltihopa bullarna i en lång panna och fylla dem också samtidigt. Det är egentligen otroligt enkelt, men framförallt väldigt, väldigt praktiskt. Och att man kan få finbullar på så kort tid, det är guld värt. Man kan faktiskt nästan göra dem medan gästerna väntar, helt enkelt. Nu blandar jag den här med en liten gaffel, för det är alldeles meningslöst att dra fram elvisparmaskiner för den här lilla kludden. Utan med en gaffel så här så får jag det så otroligt jämnt och fint. Det här med långpannebullar har egentligen en väldigt gammal historia. Särskilt ifrån de kyrkokafferna och från de kyrkliga syföreningarna och så vidare. Och då kallades det ofta för syskonkaka. Och då satte man runda bullar, ungefär som vi kommer att göra här nu, ofyllda. Men då var kardemumman i bullen istället, eller kanel eller vad man nu kunde ha den. Och så gräddade man det oftast i en gammal gjutjärnspanna. Så man satte ner bullarna i tätt. Och så satte man, när den var gräddad, så satte man fram då hela den här bullpannan. Och så fick var och en bryta sig en bulle. Och det är väl det som gör lite grann att det kallas för syskonkaka. Jag tror att det har lite grann med den här kyrkliga förbrödringen också att göra. Det är ju ursprunget till att baka långpannebullar. Och så delar jag upp degen, och då gör jag så att jag gör hälften och hälften och hälften, för då vet jag att jag har ordning på måtterna. Och särskilt om man har lite dåligt ögonmått, så är det väldigt praktiskt att kunna göra det. Och nu ska varje sån här liten del, den ska rullas ut till en bulle.
fördelen med långpannebullar är att när man ska rulla ut dem behöver man inte vara så där förfärligt rädd att det inte blir så slätt och jämnt och fint. För det fixar nämligen till sig när vi sätter dem till jäsning. Jag lägger bullarna relativt tätt. För meningen är ju att de ska jäsa ihop och vi ska bryta isär dem när de är färdiggräddade. Och det finns faktiskt ett litet knep för att få det lättare. Och det är att man helt enkelt penslar bullen ner vid den nedersta kanten med lite olja. Så är de lite lättare att bryta isär. Men i alla de gamla kokböckerna så står det bara att man gör precis som jag har gjort här. Att man lägger dem relativt tätt. Då ska vi fylla bullarna, för det behövs en sax och klippa jack. Den här lillemannen är ett bra hjälpmedel när man ska fylla bullar så här. Man kan nämligen både peta ner fyllningen ordentligt och se till att det blir, kommer ner. Det ska vara en riktig sån här kardemumma smörgrop. Och sen så lägger jag på locket och tättar till så där. Inte helt slut, men i varje fall att det ska vara så tätt som möjligt. För jag vill inte att fyllningen ska rinna ut när det börjar jäsa här. Utan det är ju det som är det göttiga som jag vill ha så att säga i själva bullen när vi smakar så småningom. Och så får bullarna jäsa i lugn och ro. Egentligen är det två skäl till att jag penslar bullarna. För det första blir det så vacker färg när man har gräddat dem. Då får de där lite gulbruna, annars blir de, ser de nästan ut som matbröd. Och för det andra så blir det som att jag limmar fast nu den här fliken så att när de kommer in i ugnen att inte det börjar resa på sig. Och jag skulle vilja säga att jag permanentar fyllningen också, att den blir liggande kvar. Det är därför jag är lite fullödig när jag penslar de här och lägger på lite ordentligt. Hej och välkomna tillbaka. Idag är temat långpannekakor. Och jag har gjort en Silvia-kaka. En riktig klassiker. Just nu är långpannebullarna uttagna. Och de har en liten smörhåla som fyllning med mycket kardemumma i. Nu ska det bli intressant att smaka på långpannebullen. Och då gör jag precis som man ska, att jag bryter mig en bulle så här. Och här ser ni tydligt den här goda kardemummagropen med smör. Det här måste ni bara pröva.